Jaha, gå vänner. Då ska vi titta på det här värmesystemet då. Tillsammans med lite skön musik. Bossa Nova kanske det. Jag har ingen aning. Vi ska titta på värmesystemet som sagt. Här uppe ser vi tre stycken luftningsklockor som vi ska återkomma till. Vi ska börja på vänster sida om producenten. Strax under expansionskärlet som är den röda. Här hittar vi avstängningsventilen eller påfyllning för värmesystemet. Under den ser vi backventilen. Vi följer ledningen ner så ser vi att den går in i producenten. I producenten så sitter den här elpatronen som värmer vattnet. Värmevattnet alltså. Här har vi manometern så vi kan avläsa tryck på hela värmesystemet. Till vänster om den säkerhetsventilen. Här är alltså producenten. I det här fallet ett tubrör som värmer vatten. Vi följer tilloppsledningen och hittar en stycken avstängningsventil. Här har vi en röd klump som måste finnas på ett värmesystem. Det är en cirkulationspump som pumpar runt vattnet. Till höger om den ser vi en avstängningsventil till. Här kommer vi till en termometer på tilloppsledningen. Där vi alltså kan avläsa värmen, hur varmt vattnet är, värmevattnet på tilloppet. Och på returledningen sitter också en termometer för att kunna avläsa hur varmt vattnet det är, alltså värmevattnet. Vi följer framåt här och så ser vi ett T-rör och så ser vi en radiator ner till höger. Vi ser här två stycken ventiler. Den till vänster är en styrventil och till höger en avstängningsventil. Ledningarna går in i radiatorn. Vi ser termostaten. Vi följer ledningen uppåt här så sakta så ska vi komma snart. Där kommer den svarta prylen. En automatisk avluftningsventil eller luftklocka. Den här sköter sig helt själv. Den släpper alltså ut luft ur systemet när det kommer in luft. Och här har vi en till. En luftning ska ju alltid sitta på den högsta punkten. De sköter sig alltså helt själva, känner av när det kommer luft och då släpper den ut den. Och till på råga allt så har vi en till här. Tre stycken totalt på det här värmesystemet. Vi fortsätter tilloppsledningen fram och hittar här en avstängningsventil. Vi ser att den är öppen eftersom spaken följer röret. Bredvid den har vi en styrventil. Den här styrventilen heter STAD-ventil. Vi ser att den är inställd på ett värde på 2,0. Alltså den är strypt på 2,0. Vi följer rörstråket som det heter här. Eller distributionen, värmedistributionen. Vi ser avstängningsventiler som sitter titt som tätt. Här ska du koppla eller har kopplat dina radiatorer. Och här borta är det slut. Tjo Kim, nu ska vi repetera som magistern. Då gör vi det. Vi har tittat på ett värmesystem. Eller du har. Och jag har berättat om det. Producenten i det här värmesystemet är det tubrör som det är. För att värma upp det så har vi en värmepatron, en elpatron som sitter i. För att fylla på värmesystemet så gör vi det här med tappkallvatten. Det är det kopparrör som du ser till vänster om expansionskärlet. Expansionskärlet är den röda behållare. Här ser vi påfyllningsventilen, avstängningsventilen för inkommande kallvatten för värmesystemet. Alltså behöver vi fylla på mer så öppnar vi den här. Under den så sitter en backventil och den har vi ju bara för att om vi öppnar ventilen så ska vi inte få ut värmevatten i tappvattensystemet för då kan vi bli sjuka i magen. För att avläsa tryck i systemet så har vi den här manometern. Den här står alltså på 1,5 bar. Om trycket skulle bli för högt av någon anledning så släpps det ut genom katchoff. Denna säkerhetsventil, den sköter sig själv. Den här säkerhetsventilen har ett värde på 1,5 bar så den öppnar alltså då om trycket blir för högt. Cirkulationspumpen som du ser här, den cirkulerar ju värme i systemet, värmevatten, med avstängningsventiler på båda sidor. För att kunna avläsa temperaturen på värmevattnet så har vi två stycken termometrar. Tilloppsledningen är högst upp och returen längst ner. Styrventiler, ja det har vi ju. Här har vi två stycken styrventiler. Och så har vi två stycken avstängningsventiler för att kunna styra radiatorkretsarna inbördes av varandra. Om vi skulle få in luft i systemet av någon anledning så släpps det ut genom den här automatiska avluftningsventilen eller klockan. Den sköter sig helt själv. Här har vi en avstängningsventil på rörstråket om vi skulle behöva stänga av vattnet, värmevattnet av någon anledning. Den här är öppen, det ser vi att den följer ledningen.
Polan till den, en styrventil, allt som vill styra flödet, minska flödet. Och vi styr ju flödet i ett värmesystem för att få samma tryck i hela systemet så att vi får värme överallt. Nu är jag färdig. Ha det fantastiskt tills nästa gång vi syns. Hej då!